Hej allihopa och varmt välkomna till Boret Forum och kvällens Boret kväll som är väldigt speciell för att ikväll sänder vi live ifrån vår egen studio och tillsammans här så har vi vår expertpanel med oss live ikväll. Vi har också med oss en expert på länk från Norrland. Vi kommer att fortsätta med våra Boret kvällar under hela våren. Vi vet att ni är många som har varit med varje vecka och flera gånger och någon enstaka gång. Varmt välkomna till er som har varit med tidigare och ännu mer till er som kommer hit för första gången. Det är absolut inte den sista. Vi ser alltid med glädje, vi tar alltid med glädje emot era förslag på ämnen som ni vill att vi ska ta upp här i Boret Forum på våra kvällar. Så mejla gärna in oss, dem till oss på info@boretforum.se. Nästa vecka kör vi igen och då är temat Detta bråkar vi om i föreningen. Så anmäl er till den. Jag heter Lise Dansk och jag tillsammans med min kollega Urban Bladin ska ta oss igenom den här kvällen. Eller hur? Ja. Det ska bli kul. Ja, absolut. Ja. Och upplägget är som ni har förstått redan nu inte precis som vanligt. Så ni som har varit med förut så kommer det inte bli idag. Utan ikväll är det ni som ställer frågorna. Och vi ser till att ni får svaren. Så håll chatten varm. Kvällens talare idag är Gunnar Hansson från Avloppsteknik. Och vi har Niklas Lundbäck från Tubus Systems. Vi har Ronny Kilman från Fracka. Och vi har Anders Byström från Prebad. De kommer alla att få börja med att presentera sig i några minuter. Och sen kör vi igång och laddar dem med bra frågor. Vi är alltid glada när ni hör av er till oss på Boret Forum om delvis ämnen till Boret kvällar eller till tidningsämnen eller om ni har varit med om någonting ni vill dela med er av. Och vi har ju folk som hör av sig till oss varje dag. Och det är så roligt. Man berättar hur bra tidningen är och hur kunskapshöjande den är. Och för er som ännu inte är prenumeranter eller medlemmar så går det bra att anmäla sitt intresse på vår hemsida. boretforum.se. Vi har också vår podd som har varit igång sedan i början av januari och som redan har rekordmånga lyssnare. Jätteroligt! Det kommer nya avsnitt varje torsdag och det här veckans avsnitt kommer handla om impopulära beslut som styrelserna tar. Vad kan det vara? Och balkonggrillning. Och vill man verkligen ha en styrelsemedlem som inte bor i föreningens fastighet? Så det pratar vi om på podden Prata bostadsrätt. Vår ambition är precis som alltid att de som vill veta någonting, det vill säga ni, ska få möta de som vet. Och det ska ni få göra också ikväll. Så jag påminner er än en gång. Håll chatten varm. Se till att ställa era frågor. Ni ska få svaren. Och med det så tänker jag att våra gäster får presentera sig. Okej, trevligt att vara här. Jag heter Gunnar Hansson och kommer då som Lisse sa här från Avloppsteknik Svenska AB. Och vi är ett litet nischföretag som sysslar med förebyggande underhåll. Och vi startade här för 25 år sedan. Och skälet till att vi startade var nämligen att många hade ju sett att vid en del stambyten så var det ibland så att de rör man bar ut var tekniskt sett sämre eller bättre än de man bar in. Och när vi började titta på det här så visade det sig att över 90% av stambyten som görs i genomsnitt 20 år för tidigt ur teknisk mening. Men nu ska man ju komma ihåg att ett stambyte kommer ju alltid någon gång. Men skälet till att det böts ofta i förtid, det berodde på att när vi byggde våra hus så sa man ofta att det är dags efter 40-50 år att byta stammarna. Men det här var ju en grov uppskattning. Det var en estimering. Och när man sen då kommer till 40-50 år, det står i underhållsplanen att man ska byta och man kanske har haft ett par till vattenskador. Ja, då tog man beslut på ganska lösa grunder skulle man kunna säga. Så vad som ska till det är att göra en teknisk utredning så man har ett faktaunderlag inför en diskussion och beslut i en lekmannastyrelse. Och vi tog fram då en teknik för 25 år sedan där vi väldigt exakt kan fastställa den kvarvarande tekniska livslängden.
Och ibland kommer vi till system som är 40-50 år, det vill säga att de står inför ett omedelbart stambyte eller kanske en relining istället. Men vi ser att vi genomsnittligt kan förlänga livslängden med ungefär 20 år och med ett förebyggande underhåll och ett underhållsprogram. Ibland kopplat till vissa reparationer partiellt om man har förvärvade skador eller liknande. Sen ser vi också att vattenskadorna är väldigt kostsamma i Sverige. De kostar ungefär 5-6 miljarder per år. Och när vi kommer in i en fastighet så är ju den största avnämnaren av vattenskadorna de enskilda lägenheterna. Och i en förening, som ni vet, så har vi ett delat ansvar mellan bostadsrättshavaren och föreningen. Och när man då hittar en vattenskaderisk i en lägenhet så är det ju viktigt att man dokumenterar det här och sen gör en så kallad rättelseanmaning enligt 7 kapitlet 32 paragrafen i bostadsrättslagen. Och då är medlemmen skyldig att åtgärda den här risken innan det just blir en vattenskada. Och det intressanta är att vi sköter om väldigt stora bestånd i vårt företag idag. Och vi ser att där har vi en mycket lägre vattenskadefrekvens än i andra motsvarande fastigheter. Men vi är ett lokalt bolag. Vi tar uppdrag i Stockholm och Uppsala län. Men om det är någon nu utifrån landet som har några frågor så ska jag mer än gärna försöka svara på dem. När vi startade här så trodde ju vi på grund av den bakgrund vi då hade att vi bara skulle arbeta med gamla system. Men för 5, 10, 12 år sedan någonstans så började man ringa från väldigt unga fastigheter och hade stora bekymmer. Och det har lett till att vi idag gör så kallade sakkunnighetsutredningar inför garantibesiktningar och i tvistemål. Och där ser vi att det är väldigt ofta så att de systemen man bygger idag inte får den tänkta livslängden på 40-50 år. Många gånger når man inte ens hälften eller knappt det. Så det är viktigt att man tar hand om och tittar på vattenskaderisker och blir proaktiv där. Och sen att man just dokumenterar och leder här vidare. Så det här är en process som vi alla måste arbeta med. Det var kort vad vi gör. Ni får gärna återkomma en fråga till mig. Då har vi Niklas. Ja, Niklas Lundbeck heter jag. Kommer från Tube System. Är en ganska stor aktör inom vår nisch. Vi finns från Luleå i norr till Milano i söder. Vi har varit verksamma i 22 år. Och jag själv har jobbat inom bolaget i 7 år. Vad vi gör är att vi renoverar rörsystem. Vi gör alltså nya rör på insidan av de gamla. Så vi är ett komplement eller ett alternativ till ett strandbyte. Och det är i korthet vad vi håller på med. Ronny? Ja, Ronny Silman, Frack AB. Vi är ett renodlat konsultföretag som har hållit på i 20 år. Så som ni hör här så har vi alla väldigt lång erfarenhet av det vi håller på med. Vi sysslar med alla större, tyngre saker i en fastighet. Framförallt stambyten och det vi är här för att prata om idag. Vi går in i ett tidigt skede när föreningar hör av sig till oss och de undrar vad de ska göra. De undrar om det finns ett behov av att göra ett stambyte och i sådana fall vilken typ av stambyte. Är det traditionellt stambyte? Är det stambyte med kassettlösning? Fungerar luftade konstruktioner som nästkommande talare kommer att prata lite om? Eller kanske är det en rörspolning? Lite som Gunnar pratade om. Eller är det en relining som Tubus pratade om? Och även inom relining så finns det olika metoder precis som det finns när det gäller att spola rören. Vi försöker sammanställa allting vi får från föreningarna och försöker komma med oberoende råd och rekommendationer utifrån era förutsättningar. Tack! Och då har vi Anders. Hej, Anders Bysen heter jag. Representerar alltså Trebad som ingår i en större grupp som heter Part Group. Vi jobbar då med en luftad konstruktion och har hela då systemet klart. Man brukar säga att det är en badrumsmodul i platta paket. Och det går att använda sig av vårt system oavsett om man väljer att relina
eller om man vill ha ett helt nytt stambyte med nya vatten- och avloppsstammar. Det beror på, som någon talade innan, sa att man kanske inte behöver göra stambytet. Då är det alternativen då med nya tätskikt, nya ytskikt och leverera ett komplett badrum helt enkelt. Jag kan rekommendera er, jag ska inte trötta ut er med någon företagspresentation. Det brukar bli bara tröttsamt. Men på prebad.se där har ni både en film som visar hur det går tillväga. Så gå ut på prebad.se så får ni mer uppgifter. Jag kan avsluta med, vi tillverkar allt själv från ax till limpa uppe i Kalix. Så det är ett helt ett familjeföretag sedan många, många år sedan. 50 år ungefär. Så. Tack för mig. Då så. Ja, det var en presentation av deltagarna ikväll. Och jag tänkte börja med att rikta en fråga till er allihopa, och det är en fråga som jag tror att bostadsrättsföreningarnas styrelser ofta brottas med, och det är: hur ska man veta att man faktiskt behöver göra någonting? När är det dags att göra någonting i huset? Vad är tecknen på det? Ska vi börja låta Gunnar svara först kanske? Ja, direkt när husen är nya så ska man ju ha en plan för vad man ska göra. Och har man inte det så ska man låta skapa en sådan. Och rent praktiskt kan man väl generellt säga att när systemen är 5 år gamla så bör man ju, om man nu har ett förebyggande underhåll avses, så ska man ju börja och göra ren vissa delar av systemet räcker. Och sen efter 10 år med den teknik vi använder så får man göra nästa åtgärd. Så att under en 10-årsperiod om man använder ett visst system, och det är inte en direkt vanlig högtryckspolning, men det räcker med 2 åtgärder, en större och en mindre under en 10-årsperiod. Och det ska man alltså starta med tidigt för att inte få onödiga stopp och därmed också risk för sekundärskador alldeles för tidigt. Mm. Okej, okay, och vad är då tecknen på att man behöver göra någonting annat än att underhålla det befintliga systemet? Där behöver man byta ut delarna eller göra någonting, om jag frågar dig. Vår utgångspunkt som konsulter när vi tittar, det är nummer 1. När är huset byggt och när byttes rören senast? Tittar man på spillvattenrör, det vill säga avloppsrör, kallvatten och varmvatten och varmvattencirkulationsrör, så har de i praktiken en teoretisk livslängd på 30-60 år. Är det så att rören börjar närma sig 60 år så bör man ta en titt på hur det ser ut. Utöver själva rörsystemen så får man inte glömma bort, det finns tätskikt, det vill säga fuktspärrar som finns bakom kakel och klinker. De har en garantitid på 10 år och har en teoretisk livslängd på 10-20 år. Utöver det så uppdateras regelverken från bland annat BKR och GBK. Det är de som sätter standarden för hur tätskiktssystemen ska se ut i Sverige. De uppdateras flera gånger per decennium. Vi har även Säker vatten som sätter regelverket för hur man ska montera rörsystemen i ett badrum. Uppdateras också, kanske inte lika ofta. Och utöver det så har vi elinstallationerna i ett badrum. Där Elsäkerhetsverket också uppdaterar allt eftersom. Och sist men inte minst så har vi även ventilationssystemet i ett badrum att tänka på. Alla de här delarna tillsammans behöver man titta på för att kunna fatta ett beslut om vad man ska göra och vilken metod man ska göra. Och sen framförallt, börjar det springa läck på alla möjliga håll och kanter, ja, då kanske det redan är för sent. Mm. Har du någonting att tillägga, Niklas? Ja, som vi ser det, när vi tittar på en fastighet, då tittar vi på en individ. Om man tänker att man har olika system installerade i en fastighet, då ser vi att det kan vara olika kvalitet på de systemen. Ett system som finns i en fastighet behöver inte alls ha samma livslängd som en fastighet som står alldeles bredvid. Det kan skilja 10 år utan problem, beroende på hur man har nyttjat systemet och beroende på vad som är installerat till att börja med. Det kan skilja i batchkvalitet och så vidare. Vi tittar specifikt på rörsystemen, och vad vi gör är att vi tittar på historiken i fastigheten.
När har vi börjat se skador? Vilka typer av skador ser vi? I korthet så kan man säga så här att vår uppfattning är att ser man inga som helst skador, då kanske man är väldigt tidigt ute om man vill göra en åtgärd. Men har man börjat se en skadehistorik och man börjar se att nu börjar det bli dyrt att upprätthålla det här systemet, då är man väldigt sannolikt inne i en period där man behöver överväga en åtgärd. Och det är egentligen den punkten som vi lutar oss på, oavsett vilket system det gäller egentligen. Och nu är det så här att skadorna i en bostadsrättsförening kan ju vara ett tätskikt som vi sa till exempel, och det ligger ju normalt på bostadsrättsinnehavaren att underhålla badrummet. Men sen har vi de bitar som föreningen underhåller då, och det är ju rörsystemen, det som är dolt inne i väggar. Och när och hur kan man göra någonting åt det? Vad är signalerna för det? För det är det som styrelsen normalt måste ta tag i. Gunnar? Ja, i en förening är det ju lite speciellt därför att det är precis som du säger Urban att medlemmarna har ju ansvar från tätskiktet upp vid det vi kallar normalstadgar som de flesta föreningar i Sverige har. Om man nu tar på nere en fastighet som är 40-50 år så får man ju se hur stora delar av badrumsbeståndet är renoverat i medlemmens egen regi. Hur är det gjort? Finns det dokumentation att den som gjorde tätskiktet var tätskiktsbehörig? Vad är det för ålder på de här badrummen? Vi såg på 80-talet till exempel så gjorde man det vi idag kallar fuskrenoveringar. Och det är tickande bomber. Så man måste ha statusen klar för sig innan man kan svara adekvat på en sån fråga. Då. Mm. Så att återigen, en form av besiktning eller lägesdefinition, hur ser det ut, var står vi? Och det är ju som mina kollegor här har sagt, det är ju också åldersberoende. Då. Kommer till en fastighet som är 10-15 år så kanske man tittar på ett sätt och i huset 40-50 år så tittar vi på annat sätt. Då. Mm. Om vi tittar på rörsystemen, det är avloppsrören och vattenledningarna då. Vad är, Ronny, vad är din uppfattning? Vilken del av det där brukar ta stryk eller ta slut först så att säga? Är det avloppsrören eller är det vattenledningen? Det är en väldigt bra fråga som jag faktiskt tror att några av mina kollegor har mycket mer erfarenhet och bättre svar på. Men ni ska få ett litet svar ändå. Och det är lite beroende på, som båda talarna har varit inne på, vad är det för, om vi tar spillvattensystemet och avloppsröret. När är det installerat? Vilket material är det? Är det stående stammar? Är det liggande stammar? Är det stammar i plattan eller inte? Det vill säga nere i källarplanet. När det gäller vattenledningsrören, kallvatten och varmvatten. Är det koppar? Är det järn? Vilken typ av kopplingar har man använt? Är det svetsade kopplingar där man sätter ihop rören? Är det presskopplingar och så vidare? Och det är också lite beroende på vilket årtal som det här är utfört. Olika år har haft olika kvalitetsproblem. Både när det gäller kopplingarna på kall- och varmvattenrören som är trycksatt vatten. Och trycksatt vatten är ur ett perspektiv extremt mycket farligare än ett avloppsrör. För avloppsröret tar hand om allting som ni spolar ner i röret. Det kan inte läcka mer än det man spolar ner. Trycksatta vattnet går läckt och sprutar vattnet tills någon går och stänger av en huvudventil, det vill säga en kran någonstans i fastigheten. Mm. Har Niklas också något att säga? Ja. Ja, i alla våra entreprenader så ser vi tydligt vilka delar av ett rörsystem som slits tidigare än andra delar. Man kan till exempel säga väldigt tydligt att om vi har en diskmaskin som står och skickar ut diskmaskinmedel i ett gjutjärnsrör så rostar det väldigt mycket snabbare än om vi inte har ett rör som utsätts för det här. Så köksröret är någonting som oftast är väldigt svagt. Mm. Sen om vi tänker att vi har en stående stam så kanske vattnet faller från 8:e våningen och sen träffar en krök längst ner. Och där kan man säga att vi ser en slipande effekt av det fallande vattnet. Så de här två punkterna är i princip de svagaste punkterna i en fastighet. Och när man börjar se att de här punkterna går sönder på vissa ställen i ett system, att vi har fått på 100 lägenheter, att du har fått ett visst antal skador, ja, då är det dags att utgå ifrån att då är det nog sannolikt så i resten av systemet också. Om vi går in på till exempel tryckvattensidan så ser vi att om vi har en cirkulationskrets så har vi i princip samma problematik. Att i alla ställen där vattnet vänder riktning eller där det finns förgreningar av vattnet, där du får en kavitation runt. De här punkterna så ser vi också väldigt accelererat slitage. Det innebär att röret som en decimeter längre bort kan vara jättefint. Men på de punkterna
där du har det accelererade slitaget, så kan åldrandet av röret gå mycket, mycket, mycket snabbare än vad det gör på andra ställen. Så vet man vad man ska titta efter, så kan man väldigt snabbt diagnostisera en fastighet och säga hur bra mår vi idag. Och cirkulationskretsen, det är ju då en del av varmvattensystemet, ja, där varmvattnet cirkulerar. Mm. Yes. Gunnar? Ja, generellt kan man ju säga som så att rörbranschen, de har ju estimerat livslängden på spillvattenrör, alltså det vi kallar avlopp i dagligt tal, till 40-50 år, det sa man ju många år. Och vattenstammarna, alltså ingående vatten, så pratar man ungefär cirka 60 år och värmesystemen cirka 80-100 år. Det är ju såna här generella siffror man talar om. Men sen måste man ju beakta då, om nu, när vi väl kommer till ett konkret stambyte, så är det ju ofta så att spillvattenrör, alltså avloppsröret, och vattenstammarna står i gemensamma utrymmen, det vi kallar ofta slitsar. Och om man nu har konstaterat att vi behöver byta avloppsrören, vilket inte alltid är fallet, men när man väl är där så ska man naturligtvis byta vattenstammarna också, även om de kanske rent tekniskt har 15-20 år kvar. För vi river ju inte ut ett rör och sen så gör vi om dem om 20 år, utan då byter man just bägge, för merkostnaden i det läget är ju minimal. Och där tror jag vi är tämligen eniga, vi som då ser den här problematiken. Mm. Ja. Mm. Är ni eniga? Ja, det beror på hur man ser på det. Ja, men alltså, konkret så kan man säga att man tittar på den ekonomiska aspekten av det hela. Om vi säger att vi har 10-15 år kvar på livslängden på ett tryckvattensystem och vi kan etablera det, till exempel i en teknisk undersökning från er. Pay-off-tiden på en lösning som vi levererar, den brukar vara mellan 6-8 år. Så att redan där så kan man hitta ett bra argument för att till exempel i alla fall ringa oss och se om det finns ett alternativ. Mm. Absolut. Ja. Jag har en sån här fråga som jag tror att jättemånga föreningar står inför, som vi hade i min förening. Där man tidigt bestämde sig för, nu är mitt hus gammalt, det är från 1912, och där man började byta stammar partiellt. Vi har inte jättemånga lägenheter och ändå är det väldigt svårt att hålla reda på var är stammen bytt och hos vem och när var det gjort. Dokumentation, ja, det finns i viss mån, men hur ska vi gå framåt? Hur ska vi göra nu med resten? Och då är det ju bra att veta, vad rekommenderar ni såna här föreningar som sitter och har börjat med ett partiellt stambyte och står inför, ja, vad ska vi göra med resten? Ska vi ta alla på en gång? Eller ska vi fortsätta göra som vi gör? Eller vad ska vi göra? Och ni får alla tre säga snabbt, vad skulle vi göra? Ja, det här är ju olika sätt att göra stambyten, och det har diskuterats i många år. Och det man kallar partiellt stambyte är det många som har tillämpat då. Och det finns för- och nackdelar med detta jämfört med att byta allt på en gång. Har man väl börjat med det och det har visat sig fungera, så är det enligt många ett väldigt bra sätt att göra ett stambyte. Om man nu verkligen är där att man behöver göra stambytet, vilket vi har sett att det inte alltid är så i fallet. Men du pekar på en problematik här som är viktig, och det är just dokumentationen. Om man nu byter och gör det på ett korrekt sätt, så måste man ju dokumentera så att kommande styrelser som sitter med nästa beslut har ett underlag och vet vad som är gjort. För har vi inte det, då spelar det ingen roll hur rätt man har gjort, så att säga, om vissa delar är bytta och sen så är andra delar inte bytta, om man vet det blir mischmasch och det börjar bli problem. Då kan man ju tvingas ta ganska rationella beslut, och då har vi ju egentligen fått betala här kanske två gånger då. Så att dokumentation är A och O, men det gäller ju allt vi gör, inte bara såna här saker. Men jag skulle också säga det att innan man börjar diskutera den här frågan på det här sättet, så måste man göra en teknisk utredning, en besiktning, så att man vet vilken metod ska man använda. Alltså, vi står här nu fyra personer och företräder olika sätt att hantera frågan. Och egentligen är det ju så att de här tre olika sätten, eller fyra, står ju inte emot varann. Utan vi ska ju välja den teknik som svarar emot det behov som just vår förening har. Precis. Och vi satt och pratade innan här, och jag har fört det här resonemanget i 25 års tid.
Vi kan ta två fastigheter som exteriört är identiska, byggda samma år. Men här kan vi ha två fullständigt olika situationer när det gäller avloppsrören. Och därför måste man ju besiktiga varje enskild anläggning för att veta vilken metod ska vi rikta in oss på. Har vi ett konventionellt stambyte som ska göras, ja då är det det vi ska fokusera på. Ja, det börjar bli lite slitet och sådär, men det räcker inte att göra renrören. Ja, men då kanske vi ska titta på en relining som kan vara en bra teknik i det skedet. Eller som vi ofta konstaterar när vi gör faktiska mätningar. Vi ser att det här systemet har 15 eller 20 år kvar i teknisk mening. Ja, då är det ju ett förebyggande underhåll man ska ha. Och det är ju tre väldigt olika prislappar på det här. Och vi ska naturligtvis då välja den teknik som svarar mot behovet som jag sa tidigare. Ja, såklart. Det är jätteviktigt. Niklas, vad säger du? I normalfallet när vi kommer ut till en äldre fastighet så har den fastigheten levt en tid. Det innebär att det har skett ombyggnationer, förändringar och så vidare. Så man kan säga att det är helt normalt att vi kommer ut och ser partiella byten inom en fastighet. Vad vi gör i det istället, om man säger vår teknik går ut på att vi gör ett nytt rör på insidan av det gamla. Och det innebär att vi rör oss in i röret med vår utrustning och vi ser ju naturligtvis exakt hur röret är uppbyggt. Har vi områden av en fastighet då som är nya, så finns det kanske inte en orsak att relina just de områdena. Då får ju de fortsätta existera som nya och sen fokuserar vi på de delar av fastigheterna som är i behov av en åtgärd. När vi går in i en fastighet där vi ser att vi har till exempel synliga rör, då är det normalfallet att en helt normal VVS-firma kommer in och byter de här synliga rören. Sen relinar vi det där det finns ett värde eller ett besvär som gör att det är svårt att komma åt rören. Så man kan säga att i alla lägen där vi ser ett synligt rör som är enkelt att byta, så är det lättare att bara lyfta ner det här röret och sen sätta upp ett normalt plaströr eller gjutjärnsrör om man så önskar. Och sen relinar man resten av fastigheten. Så just det med partiella byten, partiella skador, det ser nästan ut så överallt. Så för att komma tillbaka till frågan just, ska man göra partiella byten? Där så är enkelt. Om det är så att du enkelt kan göra partiellt byte, absolut, gör det. Mm. Är det däremot ett värde eller ett besvär i vägen så behöver du överväga en annan åtgärd. Okej, Ronny? Ja, som vi har varit inne på lite tidigare så måste man alltid börja med en inventering för att se hur ser det ut. Vi har ju varit inne i tusentals lägenheter genom åren och precis som alla har sagt så sker det och har det skett partiella stambyten eller försökt partiella stambyten. Ett partiellt stambyte innebär att man byter stammarna inom en lägenhet. Man byter avloppsrör, kallvatten, varmvatten. Man kanske förbereder med varmvattencirkulation om det inte finns i fastigheten från tidigare år. Vår erfarenhet är att någonstans mellan 90-95% av alla utförda partiella stambyten inte är korrekt utförda så att de går att spara vid ett komplett stambyte. Anledningen till det, en huvudanledning är att ska du göra ett korrekt partiellt stambyte, då behöver man byta avloppsröret, kallvattenröret, som oftast då även då varmvatten och varmvattencirkulation ner till grannens undertak så att de rören som ligger i golvet att de kan ansluta till det stående röret utan att bryta tätskiktet i den renoverade lägenheten. Och det här är ofta väldigt svårt att göra för man behöver bryta upp och komma åt avloppsrören inifrån badrummen. Sitter rören på ett sånt ställe så att man kan komma åt dem från utsidan, ja då kan det fungera. Ibland kan man göra lokala rivningar och lagningsåtgärder i ett badrum som är partiellt stambytt. Och på frågan då, vad är bäst, vad ska man göra om man redan har gjort? Det är också lite beroende på hur många våningar det är, hur många av de här badrummen är partiellt stambytta. Det är alltid bättre att ha ett och samma system, en och samma leverantör för att man har en och samma garantitid och man har en dokumentation som gäller för allting som finns hos styrelsen, åtminstone ska finnas hos styrelsen. Så att det är en fråga med många svar på beroende på förutsättningarna. Det finns inte ett syfte att riva för rivandets skull. Ibland så kan man behålla badrum genom att komplettera med relining. För att kunna spara avloppsröret. Man kanske kom åt och kunde byta de andra rören.
ibland så kanske man väljer att byta stamläge där alla stammar går. Och då kan det här partiella stambytet vara helt bortkastade pengar. Man kanske gjorde det utan att fråga styrelsen först innan man renoverade. Så det finns många aspekter att tänka på. Mm. Mycket att tänka på. Det är mycket att tänka på. Ja. Anders då? Är du där? Ja, de där tre herrarna pratar ju bra. Ja, eller hur? Men duktig. Så det finns mycket att tänka på. Om vi utifrån våran synpunkt just det här med att på ett snabbt sätt få nytt ytskikt och om man då även vill ha nya stammar så bygger väl det på att man gör ett komplett renovering av alla lägenheter. Så är det väl. Bara att det ska bli ekonomier. Vi bygger ju industriellt och vi gör ju allting färdigt i fabrik så att vi ska störa hyresgästerna under minimal tid. Så att göra styckebadrum så, då är inte vårat luftade system med kanske ett alternativ så. Men däremot är det viktigt att få fram att vill man göra en relining istället för att byta stammar så kan man mycket väl köra med vårat badrumsrenovering ändå. Mm. Då är vi inne på en fråga om hur de som bor i husen påverkas av de här arbetena. Jag tänkte, Niklas, du kan berätta, hur påverkas man som boende vid en relining? Hur mycket och i vilken omfattning och vad händer? Så där har vi vad vi kallar för servicegrader. Och då kan man alltså som förening eller fastighetsägare bestämma hur billigt pris vill man ha eller hur lite störning vill man ha. Nu i coronatider kan man säga att det normala fallet är att man inte vill ha tekniker som springer inne i en bostad så speciellt länge. Och det är vad vi ser som köps just idag. I normalfallet så kanske folk är mer benägna att gå ut på gården och använda en toalett i 2 veckor, om man säger så. Men om vi tittar på vad vi ser idag så pratar vi om 1 till 2 dagar så har man tekniker i lägenheten. Sen så jobbar vi i stamläget 1 till 2 dagar. Så ställer man sig in på att vi stänger av vattnet dagtid, eller rättare sagt vi stänger av avloppet dagtid under 1 vecka, så är vi väl innanför marginalen som vi behöver. Okej, och Ronny, hur påverkas man som boende av ett traditionellt stambyte när man river badrum alltihopa? Ja, ett traditionellt stambyte så brukar vi säga att man inte har ett badrum på 8 till 10 veckor. Det är ungefär 8 till 10 veckor som man blir berörd med spring ut och in. Det vill säga från man börjar täcka in, riva tills de sista besiktningsanmärkningarna är åtgärdade. Så det är den största, jobbigaste delen av alla de olika teknikerna vi pratar om. Och har man inte genomgått ett helvete så välkomna. Ja. Och en del av tiden där då, det är ju naturligtvis att bygga upp det nya badrummet med tätskikt och kakel och allt vad det innebär. Precis, däremot så har ju torktider och sånt, det har ju blivit snabbare och snabbare med materialutvecklingen då. Mm. Om vi frågar Anders då, som står för ett annat koncept här med just badrummen då, hur snabbt sätter man upp ett sånt här nytt badrum som kommer från er? Gör man ett komplett stambyte där man byter alla vattenavloppsdelar, rör och allting så stör vi hyresgästen max 3 veckor. Okej, okay, så typ halva tiden. Ja, så att mellan 2,5 till 3 veckor. Mm. Intressant hörni. Ska vi släppa in lite chattfrågor? Får jag bara skjuta in? Ja. Med den teknik vi använder när vi har gjort den här tekniska utredningen, när man ser att man har en livslängd kvarvarande överstigande 10 år, då är det ett förebyggande underhåll man ska ha. Och när man planerar det här så påverkas man som boende att man får ett besök under max 1 dag. Men man kan leva och använda sitt avloppssystem i alla fall. Så ett klokt planerat underhåll påverkar boende i väldigt liten utsträckning. Men det, vi talar olika saker här naturligtvis. Ja. Ja. Mm. Vad säger du, Urban? Ja, lite tittarfrågor här då. Lite tittarfrågor. Mm. Vi har en som knyter an till just partiellt stambyte. Att byta vissa delar av rören och relina resten. Är det en bra idé eller blir det problem i skarvarna? Hur löser man det tekniskt mellan relinat och... Om vi tänker att vi lägger in en relining i ett rör så har den naturligtvis en början och en slut.
däremellan så är det skarvlöst. Det är hela poängen med Reline, att du gör ett rörsystem genom hela systemet. Vad vi ser som idealfallet är att vi går från luftaren på taket, gör allting in i lägenheten, ner genom stammen, ut genom huvudstammen som ligger i källaren och ut i fasadgränsen. Det är den idealiska relinningen. Så vi var inne på tidigare så kan man då stöta på till exempel att man har bytt en del av huvudledningen. Man har kanske bilat upp och lagt in ett nytt rör. Är det ett plaströr så är det inga som helst problem. Då kör vi helt enkelt bara så att vi slutar en halv meter in i det plastet. Plast blöter plast. Det finns inga problem som kan uppstå däremellan. Om vi däremot går in på till exempel ett gjutjärnsrör, då kan det finnas en tanke i att man faktiskt relinar vidare den sträckan också. Eller att man stannar vid den normala skarven. Det vill säga att du har ju en koppling någonstans mellan nytt och gammalt. Där är den naturliga brytpunkten. Vad man sen gör är att man gör en så kallad skarvförsegling av den naturliga brytpunkten. Och då finns det ingen möjlighet för någon form av rost eller någonting att ställa till bekymret. Så det går alldeles utmärkt att relina även skarvade system. Och det går jättebra att kapa ett relinat rör och skarva det. Bara en teknik kommer ut och gör en skarvförsegling efteråt så är det bra. Mm. Härligt. Mm. Hade vi flera frågor kanske? Ska vi se här. Mm. Där har vi berört. Ska vi bläddra ner lite? Är inte fel håll tror jag. Här är väl en rolig fråga. Hej, vi är BRF. Ritningar saknas helt, så även kommun. Jaha. Hus byggt 1944, stående stammar bytta 2004. Relining fuskutförd 2014. Nu problem. Vad ska vi göra? Ja, det kan jag svara på. Ja. Om en relining är gjord i ett system och där finns ett entreprenadfel, det kan vara bekymmersamt. Man kan tänka så här, det absolut viktigaste med relining, det är att ha en god kvalitetskontroll. Råkar man ut för det som de här har råkat ut för tillfället, reliningarna som läggs in idag är otroligt hållbara. De är oftast väsentligt hållbarare än det omgivande rörsystemet. Så att få bort en relining som redan ligger där är extremt krävande. Oftast går det inte. Det kan vara tvingande med ett partiellt eller totalt stambyte om en relining utförs på felaktigt sätt. Så när man överhuvudtaget överväger en relining så måste man definitivt titta på vilken aktör är det som man avser engagera. Och där ska jag väl säga att det finns naturligtvis firmer som är duktiga för att trots att de är små. Men vad händer vid ett garantiåtagande? Om jag till exempel, om jag inte behöver lämna en garanti om mitt bolag, jag kan bara stänga det och gå vidare. Det är klart priset sjunker, det är ingen snack om saken. Men om man tänker en aktör som vi har gjort i Sverige närmare 100 000 reliningar av lägenheter. Vi har gjort väsentligt fler utomlands. Vi har verkat med samma organisationsnummer under 22 år. Alla entreprenader utfört på det sättet. Ett garantiåtagande hos oss, det är värt namnet rent ut sagt. Och när man då ser ett sånt här problem som de här har råkat ut för, det är oftast när man gör första stamspolningen. Det vill säga när ett företag som Gunnar kommer in och gör första underhållet. Det är då man belastar rörsystemet och så börjar man upptäcka, finns det någonting här som inte är som det ska? Eller det kan vara någon form av stopp eller någonting. Så att vi rekommenderar att man under garantiperioden undersöker rörsystemet och ser till att så här är gjort. Och var gärna jättetydlig med det när ni pratar med entreprenörer så kommer ni bara kvar de seriösa över bordet. Vi var tidigare inne på gamla och nya gjutjärnsrör. Och hur kommer det sig då att man, jag har själv sett avloppsrör av gjutjärn som bara är 12-13 år gamla som är sönderrostade. Och i andra hus är 100 år gamla rör som fortfarande håller ihop. Hur kommer det sig? Jag skulle säga lite som vi pratade om tidigare att hur använder man rören och vad spolar man ner i rören? Det är minst lika viktigt som hur de är tillverkade. Olika årtionden har haft olika tjocklekar på rören vid tillverkningen, vilket också har en påverkan på korrosionsangreppen. Vi pratar korrosion, att rören minskar och minskar och minskar och minskar. Där finns det en hel del rapporter från de som idag heter RI.se från företag som de har köpt upp där man kan studera och se. Och det där beror som
Du berättade lite om vad man spolar ner. Har man en diskmaskin så åker in massa kemikalier som äter upp rören. Och stående stammar, liggande stammar. Torrstryk. Ja. Mm. Jag har talat om att det är lite olika kvalitet. Alltså det var bättre kvalitet på rören, järngören, rören förr i tiden. Jag tror Gunnar har någon kommentar om det. Ja, vi arbetar ju med avloppssystem varenda dag ur underhållssynpunkt. Så vi är väldigt många fastigheter. Och vi ser väldigt tydligt skillnad på kvalitet på gjutjärnsrör idag och äldre rör. En klar differens. Och dessutom ska vi komma ihåg att vi har ju i huvudsak ett enda fabrikat på gjutjärnsrör i Sverige idag. Och det är avsevärt sämre än äldre gjutjärnsrör. Det råder ingen som helst tvekan i denna fråga. Så när man byter ett rör, oavsett om vi ska göra partiellt eller hela systemet eller sådär, eller bara att en medlem ska renovera sitt kök eller badrum, så ska man sätta in plaströr. Här finns det flertal fabrikat, och så länge vi handlar dem på etablerade rörgrossister, alltså som Dahl, Ahlsell, Lundagrossisten eller vad de nu heter, så får vi, det spelar ingen roll vilket fabrikat man använder, alla plaströren är bra. Och det finns till och med plaströr idag som klarar brandcellsgränserna när vi då går igenom en brandcell i en fastighet. Brandcellskravet heter ju EI60. Så att vår tydliga erfarenhet, vi har sett de här gjutjärnsrören, de moderna, som är 2-3 år gamla och redan har rostgenomslag. Det är förskräckligt. Ronny? Jag vill bara flika in när vi pratar plaströr. Vi brukar föreskriva när vi är inne som konsulter och gör upphandlingar plaströr som förstahandsalternativ. Däremot så vill jag nog påstå att det finns, som med allt, det finns bättre och sämre plaströr. Mm. En viktig aspekt att tänka på när man gör ett komplett stambyte och man byter ut avloppsrören, det är att tänka på ljudet. Och det som isolerar ljud och håller det borta från själva lägenheten i själva röret, det är massa och tyngd. Där är gjutjärnsrör ofta mycket bättre, trots att det finns plaströr som är ljudabsorberande. Och där finns det två fabrikat som är avsevärt mycket bättre än många andra, och de väger nästan lika mycket som, jag ska inte säga några namn nu, som gjutjärnsrören då. Mm. Och där är, som Gunnar sa, det är monopol på de gjutjärnsrör som finns på marknaden idag. Så. De är dessutom billigare än plaströren, och generellt så som vi har fått höra från de rörmokare vi träffar på marknaden, så behöver de få ut sina gjutjärnsrör på marknaden. Därför har de lägre priser än plaströren. Mm. Så är den samlade rekommendationen att man idag ska byta till plast om man tar hänsyn till ljud och brandkraven? Ja, inte bara det, utan det finns ytterligare en aspekt som Gunnar var inne på lite. Alla som köper en ny lägenhet, det kan vara stambytt, det kan vara 3 månader gamla badrum, eller ja, gamla nya badrum. Vad händer? Det rivs ut och det renoveras på nytt. Vi brukar säga att den ekonomiska livslängden på ett badrum är 5-10 år. Och det har att göra med omloppstiden när människor säljer och köper. Man vill sätta sin prägel på badrummet. När det är helt nya stammar, ja, då byter man inte ofta som stående stammarna. Man kanske inte byter det som kallas grodan, det som ligger i golvet och beroende på vad man gör för någonting i badrummet. Gör man om allting så måste man ju byta det. Men har du då äldre stammar och du är inne på någon halvform av partiellt stambyte, det kanske är 10 år gamla rör, och så har du gjutjärnsrör. Majoriteten av alla rörmokare, åtminstone i Stockholmsområdet, brukar arbeta med plast. Och då får vi det där att vi blandar olika material. Vi tycker, och jag vet inte hur de andra talarna, vad de säger, men vi tycker att det är bra om man försöker ha samma system, samma material. Så att man inte får någon konstig version. Man kanske har ett gjutjärnsrör, man har ett plaströr, du har en rörmokare som inte är van att arbeta med allting. Man sätter ihop en koppling som inte håller ordentligt. Och så kanske ett läckage längre fram. Mm. Ja, det har vi hört talas om, det här med felkopplade stammar. Mm. Vi har fått en annan fråga här. Med relining, kan ni beskriva hur det går till rent praktiskt?
Hur lång tid per trapphus och lägenhet tar det i normala fall och hur stort ingrepp är det i badrummet, Niklas? Ja, om vi tänker att jag är en boende. Vad som händer då det är att mellan 7 och 8 på morgonen så ringer det på dörren. Det kommer dit 2 tekniker. Det första de gör det är att ni som bor där har flyttat undan det som eventuellt kan vara skadligt. De rullar ut en skyddspapp hela vägen fram till ett badrum och ett kök. Vad de sen gör är att de demonterar vattenlåset under diskbänken, det vill säga krummeluren under diskhon. Sen så tar de loss toalettstolen och vattenlåset under tvättstället och öppnar golvbrunnen. Sen går man precis som med titthålskirurgi ut den här vägen. Och det man gör då är att man rensar röret och rensar det plåtrent, det vill säga alla beläggningar ska bort. Sen så inspekterar man rörets insida för att se om där finns någon form av skador. Finns där en skada så reparerar man den skadan inifrån röret. Sen relinar man röret. Vad som sen sker är att man filmar det färdiga resultatet både med och motströms så att det inte finns någon form av döda vinklar i systemet. Och det här är något som teknikerna har väldigt, väldigt mycket fokuserat på i sitt arbete. För det här ska bli homogent. Det finns många delar i ett system som är dolda från ena hållet men som man måste kunna titta på från bägge hållen. Så just hur man dokumenterar det är jätteviktigt. Sidospår. Påverkan på den boende. Det är framförallt av att man har tekniker i lägenheten under 1-2 dagar. I vanliga fallet en dag. Sen så är då vattnet avstängt och då pratar jag om att man får inte hälla ut någon form av vatten i avloppssystemet när våra tekniker jobbar. Det är väldigt otrevligt mot dem. Man får inte hälla ut värre saker heller naturligtvis. Vad som sen då händer är att det här pågår under hela tiden vi jobbar i er trapp. Så länge vi är i er trapp så kommer ni ha en avstängning dagtid. Men när ni kommer hem på kvällarna så kan ni använda dusch och kök som vanligt. Sen när vi jobbar under er lägenhet, eller under er fastighet, så förhoppningsvis har röret synliga stammar i källaren. Eller huset synliga stammar i källaren. För då kan vi göra en omkoppling som gör att huset ovanför kan fortsätta vara driftsatt som vanligt. Om det inte är så, så måste vi stänga av även dagtid när vi jobbar under fastigheten. Och då kan det alltså dröja lite längre tid. Ungefär en vecka per trapphus kan man säga. Är rikttiden på hur man påverkar. Sen finns det olika relagningsmetoder. Och måste jag använda en viss relagningsmetod, det kan vara till exempel att jag har betongrör under fastigheten, då har jag en större påverkan på huset. I det läget så måste jag göra upptag, jag måste bila och göra hål i golvet helt enkelt. Och då pratar vi om längre avstängningar. Det går inte att sätta riktvärde för det, utan vad vi måste göra då är att vi måste göra en projektering av fastigheten. Men det är helt metodberoende vad som gäller avstängningsaspekten. Men i normalfallet, och då pratar vi om 95% av alla relagningar som Tubus har utfört, så gäller det första jag sa. Att du har några dagar som är påverkad på upp till en vecka. Vi har en tittarfråga som anknyter till relining här. Vad händer med golvbrunnen i lägenheten om man relinar? Våra är väldigt dåligt skick, säger man, det är rostiga gjutjärnsbrunnar. En gjutjärnsbrunn klarar vi av att relina. Det vill säga att vi kan få själva brunnen att inte längre ha ett problem. Men det som problemet som finns är att ofta om brunnen är dålig så är också tätskiktet i badrummet dåligt. Mm. Och den punkten där tätskiktet möter brunnen, om rosten har lagt där, då är det utrymmet ojämnt. Och det går i dagsläget inte att relina ett sådant utrymme där klämringen ska hålla fast tätskiktet och skapa en tät skarv mot brunnen. Det går inte att relina den punkten och på så sätt lösa problemet med tätskiktet. Så man måste skilja på det här. Är det här ett utrymme där vi har ett gammalt eller ett nytt tätskikt? Hur väl är det här utfört? Så att när vi tänker på relining av en golvbrunn så ser vi någonting där vi ser ett tätskikt som kanske byts inom 10-15 år maximalt. Annars så rekommenderar vi att golvbrunnen byts, gärna innan vi relinar. Ja. Ronny, du hade någon kommentar om brunnar här, tror jag. Ja, kommentaren var nog mer relining. Jag tänkte, det kanske kan vara intressant för tittarna att veta skillnaden mellan sprutmetoden och strumpmetoden. Ja, absolut. Mm. Man kan säga att på marknaden idag så finns det ju, give or take, 7 olika reliningsmetoder. Man kategoriserar dem i en sprutmetod och en strumpmetod. Där den ena innebär att du belägger rörets insida, sprutmetod, med ett plastmaterial.
Du belägger det i tunna skikt och bygger upp en väggtjocklek. Det andra så vränger du ut en sorts strumpa som, precis som du rullar upp en socka kan man säga, så kan du vränga ut den här med hjälp av tryckluft och spänna ut den invändigt i själva röret. Bägge de här två metoderna har både styrkor och svagheter. Där om vi fortsätter på strumpmetoden till exempel, den är exceptionellt bra i det läget där jag har stora skarvar i systemen, till exempel betongrör. Den rullar alltså över ojämnheter på ett väldigt fint sätt. Den anses vara väldigt hållbar och den ger ett homogent plaströr. Den ställer vissa krav på utförandet, till exempel att man ska använda något som heter grenförstärkningar. En entreprenör som inte använder grenförstärkningar ska inte få göra era entreprenader i vårt stående råd. Och det innebär att man vid varje tillfälle där en ledning har en annan ledning som möter den måste sätta in en T-formad reliningsbit som helt enkelt förstärker själva grenen. Alltså se till att där det ena relinade röret möter det andra, att det inte finns ett glapp mellan reliningarna. Det finns företag som använder sig av så kallad kantlimning, men vi tycker inte att det är seriöst att köra Sikaflex i ett system som kostar hundratusentals kronor. Utan vad vi vill se någonstans är att man ser till att det blir en homogen skarv mellan dessa material. Den här metoden går att använda ner till rör av ungefär 75 mm tjocklek. Det finns firmer som hävdar att de löser problemet även i mindre grodor till exempel, ner till 50 mm tjocklek. Och här ska vi berätta lite grann om oss på Tubus. Vi är en av de största aktörerna i Europa. Det existerar inte någon reliningssäljare idag som äger ett system som inte vill att vi använder deras system. Det vill säga, vi sitter i en kategori där vi har valfrihet mellan de olika underliggande systemen och kan välja och plocka precis som vi vill. Vi är otroligt traditionella i den aspekten. Och vad vi gör då är att vi väljer de systemen som vi har sett att konkurrenterna har använt ett antal år. Och när vi ser att det funkar så är vi bra, där är vi också. Mm. Tillbaka till sprutmetoden lite snabbt bara. Det här är en oerhört svår metod att använda sig av. Om man tänker att man ska belägga rörets insida och på något sätt få det här att bli väldigt homogent. Det är en tekniskt väldigt krävande process. Det finns väldigt få aktörer i branschen som klarar av att göra det här på ett bra sätt. Och därför förordar många den så kallade strumpmetoden. Fördelen med en korrekt utförd beläggning av ett rör det är att du inte behöver göra ingrepp i fastigheten överhuvudtaget. Om jag till exempel använder mig av en strumpa så var jag inne på att jag kan inte göra mindre diametrar enkelt. Och det innebär att en val av den metoden kan tvinga en badrumsrenovering. Det finns även hybridmetoder där man sätter en viss metod i ett rör och man sätter en annan reliningsmetod i ett annat rör. Och det kan vara till exempel att man sätter strumpa i de stående stammarna. Man sätter en sprutmetod eller beläggningsmetod i själva grodan för att på så sätt inte behöva relina eller behöva stambyta själva badrummet. Det är egentligen det viktigaste med de här sakerna att förstå, det är att det här är byggprodukter. Om jag skulle säga, vad är bäst? En limträbalk eller en stålbalk? Det beror ju på var den ska sitta. Det beror i vilket hus. Och det beror på hur det utförs. Ingen kan komma och säga att om du köper den här limträbalken så är det bättre än den där balken. Utan du måste titta på den individuella fastigheten. De är individer. Alla rörsystem har olika förutsättningar. Vilka material finns där inne? Och vi jobbar nästan uteslutande med hybridmetoder som var inne på tidigare. Att vi byter de synliga ledningarna. Vi kanske använder en metod där det finns ett betongrör och vi använder en annan metod där det finns ett gjutjärnsrör. Mm. Vi har lite mer tittarfrågor här och en del av dem anknyter faktiskt till miljö och material här. Och då har vi en som gäller just relining. Frågan är, används fortfarande bisfenol A i plasten vid relining? Och det där tror jag väl anknyter till trycksatta vattenledningar också. Och då är frågan, kan man relina trycksatta vattenledningar? Det finns ett företag som relinar trycksatta vattenledningar. Vi har inte sett så mycket av dem på sistone så jag kan faktiskt inte svara för deras teknik än så länge. Vi såg dem för några år sedan men vi har inte sett så mycket på sistone. Mm. När det säger just bisfenol så har vi varit bisfenolfria under hela perioden vi har jobbat med det. Men om du tänker att du sätter in vissa reliningstyper så kan det absolut finnas bisfenol kvar i dem. Men då pratar vi om ett läckage som inte går ut till dricksvattnet. Nej. Utan det går ut till ett reningsverk i avloppssystemet. Självklart är det bättre att använda något som är bisfenolfritt.
Vi har ytterligare frågor som faktiskt handlar om material och miljö, och då är det någon som är lite skeptisk mot plast här. Undrar vad plaströren är tillverkade av och tänker både på hälso- och miljöaspekterna på det. Är det någon som vill svara på det? Alla vet vad järn är, men vad är plast? Plast kan vara allt möjligt. Jag har ingen bra svar på den frågan. Plast kan vara allt möjligt, och jag kan väl bara till den allmänna plastdebatten tillägga att all plast kommer inte från olja. Det är viktigt att tänka på. Tar vi plastpåsar, plastpåsar behöver inte vara gjorda av oljeindustrin heller. Du gör plast av trämaterial som kommer från svenska skogar. Du gör plast av hampaflis, majs och så vidare. Men det ska ju hålla också över en längre tid, och då kanske inte alla de här olika trämaterialen är optimala. Men jag kan inte svara på något om det, Gunnar. Ja, alltså vi har ju man säger ju att PVC-rör, mark-PVC, har vi under våra hus och ute i mark då. Och det finns även PVC-plaströr som man använder inomhus. Men jag är ingen materialspecialist på plasten ur miljösynpunkt. Däremot så kan vi slå fast efter 25 års verksamhet när det gäller underhåll att val av material, plast eller gjutjärn, det råder ingen tvekan. Även om man tar ett plaströr som ligger i den lägre kvalitetsnormen så att säga, så håller den avsvärt längre än dagens gjutjärnsrör. Sen måste jag också få säga en sak. Det är klart att den här frågan blir ju nu väldigt fokuserad på stambyten och ska vi använda relining och i så fall vilken teknik och sådär och så. Kom ihåg, vi har hållit på med det här 25 år. Vi gör tekniska utredningar med en teknik där vi väldigt exakt kan fastställa kvarvarande livslängd. Och över 90% av de stambyten som görs i genomsnitt 20 år för tidigt ur teknisk mening. Och stambytet är en av de största kostnader vi har i en flerfamiljsfastighet. Och då är det naturligtvis väldigt intressant att inte byta för tidigt. Men man måste ju ha besked. Och de här tekniska utredningarna, till er som har er förening i Stockholm och Uppsala län, då gör vi de här tekniska utredningarna kostnadsfritt mot att vi får redovisa den här utredningen för ledamöterna i styrelsen. Niklas? Jag har ett enkelt svar på den här miljöfrågan, och det är att när man överväger ett material så tycker jag man ska titta på miljömärkningarna. Vi har jobbat väldigt mycket på det inom det bolag jag företräder. Och hela tiden kontinuerligt bytt ut alla produkter som överhuvudtaget har en miljöpåverkan så fort det har kommit ett bättre alternativ. Och vi hävdar att så går det naturligtvis att göra även om man byter rören. Så i den lägen ni väljer att upphandla ett plaströr eller en relining som självklart är gjord av plast. Titta på vilket material, vilka miljömärkningar finns och ta det bästa valet helt enkelt. Kul, hörrni, spännande. Mycket frågor är det här. Här har vi då frågan, vi har idag en blandning av plast i horisontella rör inne i badrummen, men sen ett gjutjärnsrör vertikalt i slitsen mellan våningarna. Det är tvåvåningshus. Detta enligt info beroende på brandskydd. Kan vi byta till plast hela vägen? Vad säger Ronny? Självklart kan ni byta till plast hela vägen, men att byta bara för bytandets skull verkar som kapitalförstöring. Har ni inga problem så finns det ingen anledning att byta. Och i rören, inte jättegamla, finns det heller ingen anledning att byta. Utan då är det bättre att sköta ert löpande underhåll, att spola stammarna minst var 50 år. Det är det vi brukar rekommendera. Mm. Och då klarar man sig. Det är självklart så ur brandaspekt så kan ju gjutjärn ibland vara bättre. Men det är också beroende på kvaliteten. De nya plaströren, som Gunnar sa, håller mer eller mindre samma brandklass. Och sen så arbetar man då med så kallade brandstrypare runt om. Järn, det smälter också förr eller senare. Mm. Men det står ju här då, antar att vi då måste brandtäta i genomföringen i betongbjälklaget. Ja. Men att byta bara för att ni har gjutjärn där, jag kan inte se det utifrån den lilla informationen jag har i frågan. Vi pratade nyss om underhållare. Om vi tänker oss de här tre alternativen, ett nytt plaströr, ett nytt järnrör eller ett relinat rör. Är det någon skillnad i underhållet framåt här? Är det ena bättre eller sämre? Geggar ena igen snabbare än den andra, om man säger så?
Ja, alltså man ska ju bara tillåta en viss procentuell igensättning av den totala flödesarean. För vi ska komma ihåg att när ett rör börjar sätta igen, så ju mer igensatt det blir, desto större är ju risken för att något fastnar. Det är ju inte alltid så att alla människor i våra hus spolar ut exakt det man får. Det händer att folk spolar ut andra saker. Och då ser, om man mäter riskexponering, så ser ju den ut, ju mer det sätter igen, desto större risk. Det ser ut ungefär som skatteskalorna i slutändan. Ursäkta Gunnar. Ja, frågan är, sätter de igen olika mycket? Ja, är det ena mer benäget att träffas till? En viss skillnad finns ju naturligtvis. Men man ska egentligen, oavsett vad röret är gjort av, så ska man innan det sätter igen för mycket göra rent. Ja, jag tänkte rent, och det här kan ju ni svara på också kanske, rent praktiskt så, ur min aspekt, så, eller rent logiskt, så borde det sättas igen lättare med ett gjutjärnsrör, för att det rostar, korroderar och det blir små metallspån som sticker upp. Och alla ni där hemma som spolar ner bindor, tamponger, räkskal, blöjor. Mm. Det är vanliga saker som sätter stopp i avloppsrören och de fastnar i sånt som sticker upp. Niklas, vill du se? Precis som du är inne på, när man tittar på strukturen i ett rör som åldras, så man kan säga att ett plaströr eller en plasterlining, den åldras inte genom att bli mindre slät. Och där så har vi liksom mycket enklare för saker och ting som fastnar att också lossna, vare sig man spolar eller man skickar på med toaletten eller vad det nu är som gör. Så att vi ser definitivt att gjutjärnsrören håller fast material bättre än plast. Gunnar. Och det är negativt att det håller fast, man bara poängterar det. Så att mer beläggningar i gjutjärnsrören fast, absolut. Jag ska förtydliga något. Vad jag avsåg med tidigare svaret var när man ska göra underhållet oavsett material. Men det är naturligtvis så som mina kollegor är inne på, att ett plaströr är ju glatt i ytan. Och därför börjar det sedimentera något långsammare eller senare än ett gjutjärnsrör där vi har högre vidhäftning. Va? Mm. Men när det har börjat sedimentera, då sedimenterar det med samma hastighet oavsett materialet bakom, för det har ju ingen betydelse. Nej. Men då innebär det följande. Sedimentet, alltså det som sker här, det är ju en förmultningsprocess av det vi spolar ut. Det bildar ju sediment. Densiteten är hög, det är alltså väldigt hög vikt per enhet. Och i ett plaströr där vi har en glatt yta, så är ju då vidhäftningen lägre, som vi har konstaterat här. Och då kan ju, om man går för långt i underhållsperioden och inte gör något, så kan ett sjok sediment lossa på grund av sin egen vikt. Så från ena sekunden till den andra så kan vi då, ett stort sjok lossar, vi får stopp i första böj och därmed risk för en vattenskada. Så perioditeten i underhåll av system med plast som material är mycket viktigare att man sköter och är noggrannare just med tidsintervallerna. Va? Tack. Vi har ett par tittarfrågor till här. De är snarlika. Vår fastighet är byggd 55, stammarna är alltså nästan 70 år. Är relining aktuellt och någon annan har ett 60-talshus och ställer ungefär samma fråga. Relining eller stambyte? Finns det något enkelt svar? Ja, vi som oberoende fastighetskonsulter och inte tittar på någon specifik metod som utgångspunkt, utan vi tittar på fastigheten, vad som är bäst för fastighetens väl och ve över tiden och förvaltningen av fastigheten, så säger vi att utifrån en teoretisk livslängd på 30-60 år, så era stammar, vår rekommendation, det är ett byte. Och det handlar inte bara om spillvattenröret, avloppsröret, som vi har pratat väldigt lite om. De andra bitarna som jag har nämnt tidigare, vi har kallvattnet, varmvattencirkulationen, vi har elen, vi har tätskikten och vi har även ventilationen. Det är ett helt system som finns inne i badrummet, i vesutrymmena och i köken. Så att fokus kan inte bara ligga på avloppssystemet. Och tyvärr så kan man inte rent kategoriskt säga allt som är från tätskiktet och inåt, det är den enskilda medlemmens underhåll. Skulle man göra det och bara låta det vara, då skulle det vara extremt många fler vattenskador i Sverige. Som det ser ut idag.
Men visst, utifrån en filmning, en titt, man kan göra analyser på tjockleken på spillvattenrören, så kan säkert avloppsrören klara sig längre än 70 år, 80 år, 90 år. Men då måste man göra de analyserna först, och så beror det på om man har skött sitt underhåll över tiden. Mm. Det beror på vad spolar man ner. Men återigen, det är bara avloppsröret som man tittar på just då. Vi tittar på en större bit än bara själva. Så du menar, det finns en poäng vid ett traditionellt stambyte när man byter alla badrum. Då byter man också badrum som kanske borde ha bytts även för 30 år sedan. Absolut, absolut. Så man höjer värdet, upp allt eftersatt underhåll. Ja, man höjer värdet på bostadsrätten, man höjer värdet på fastigheten som helhet. Oftast får man lägre självrisker från försäkringsbolaget. Mm. Och gör man en så kallad komplett rot enligt försäkringsbolaget, det vill säga att man byter elstigarna, det som idag kallas huvudledningar, samtidigt, då kommer även ska även försäkringspremien minska. Och beroende på hur stort bestånd man har, så kommer man förhoppningsvis att minska löpande underhållskostnader. Vi har ju fått frågor, ursäkta, men jag tänker bara ett par frågor som har kommit här. Ja, jag kommer tillbaka, Niklas. Du ska få svara på en fråga, så tar du det samtidigt. Men det är flera som frågar här, vad kostar det? Så vi kan ta det, och sen så också, hur sparar man pengar genom att relina istället för att byta? Så om du svarar snabbt på det du tänkte säga, och sen så kan du väl dra det här med stålarna. Det hänger ihop väldigt väl. Om man tänker till exempel att du tittar på de olika alternativen, så byter det gör man när man är tvungen att byta. Kan man underhålla, så underhåller man. Det är egentligen, om man säger, grunden i all typ av förvaltning av en fastighet. De här olika systemen, de är beskaffade så att du har ett tätskikt som byts av traditionella badrumsrenoverare, så att säga. Du har ett rörsystem som innehåller tryckvatten, och du har ett rörsystem som innehåller värmesystemet, och du har avloppssystemet naturligtvis. I normalfallet så håller värmesystemet ganska länge om det är ett slutet system som inte har fått i sig en massa luft. Tryckvattensystemet går ofta väldigt, väldigt enkelt att dra ett nytt system när så behövs. Alltså, tänk att du kommer in här en håltagare, och så sätter den utanpåliggande tryckvattenstam. Borrar två hål ner till grannen, fortsätter, och sen sätter den en slits på utsidan som gör att det här inte längre låter när vi spolar vatten fram och tillbaka. Det är väldigt, väldigt lätt att byta tryckvattensystemet och bara fortsätta ut till duschen och till toaletten. Precis som vanligt, som ni ser i de flesta badrum. Det frigör ju möjligheten att renovera tätskiktet lite som man vill. Förutsatt att man följer byggreglerna naturligtvis. Men det gör också att den springande punkten, det är det du inte kan lägga utanpåliggande på något sätt, och det är avloppssystemet. Det är oftast det som är det största problemet i en fastighet som inte går att lösa på annat sätt. Och då tycker jag i alla fall att man ska överväga, finns det möjligheten att kombinera relining med andra typer av metoder som jag just visade, och lösa problemet på. För jag menar, om vi säger att elen börjar bli gammal, jag råkar vara utbildad elektriker också, det är inga problem för mig att byta elen som ligger i rören inne i väggarna. Jag drar ut kablarna och sätter in nya. Så att ofta så går det här att göra på väldigt enkla och kostnadseffektiva sätt. Om man då säger, vad kostar det egentligen? Så kan man säga så här, det värsta case av relining som jag sett i mitt liv, det kostar hälften så mycket som ett stambyte. Och det har jag sett en gång. Så att oftast är det ju extremt mycket bättre än så. Okej. Några andra kommentarer på kostnader? Jag vill bara säga att då pratar jag om en total lösning. Mm. Ja. Inte bara själva relining, utan helhetssäng. Gunnar? Ja, jag kan ju flika in när det gäller det här med kostnader som jag var inne på förut. Att man måste ju veta, om man nu ska diskutera en relining eller stambyte eller ska vara ett förebyggande underhåll. Ja, det säger sig självt att om jag inte behöver investera väldigt mycket pengar närmsta 20 åren, så kommer jag göra stora kapitalvinster. Och då utnyttja rening av systemet, men med en etablerad metod. Men man måste ju som sagt ha en utredning i botten då. Det är väl lite som med allt gammalt. Det var bättre förr, eller hur, Urban? Det är grejer. Vad säger ni? Var jag får ofta höra frågan, eller precis, jag får frågan, men är det bättre att byta? Ja. Det kan ju vara en gammal hiss, eller det kan vara en gammal stam, det kan vara alla möjliga saker. Och ibland så är det både billigare och bättre också ur ett miljöperspektiv, att inte slänga det gamla, utan att faktiskt göra någonting med det som finns, om det går. Det finns faktiskt publicerat siffror på
mängden koldioxid som släpps ut genom för tidiga stambyten. Och det finns en professor och någon kommundirektör i fastighetsbolag som gjorde en utredning som pekar på att 19 500 ton koldioxid släpper vi ut i onödan årligen genom för tidiga stambyten. Så kolla innan ni tar beslut. Det är ett bra råd. Mm. Har vi några mer frågor som har kommit från våra gäster? Det är en Relange-fråga till här, säger jag. Det är någon som har 35 år gamla stammar, lite problem med skador som hål i de stående stammarna. Finns det för risk att det kan vara för sent för en metod som relining? Det vill säga, kan rören vara i för dåligt skick för att kunna relinas? Hur dåliga rör kan man relina? Det värsta entreprenad som jag gjorde, gjorde vi utifrån föreningen Lidingö. Det var en millimeter kvar av rören, kan man säga. Och vi såg någonstans i stil med 4-5 hål per meter. Mm. Det var alltså fullständigt superruttet. När man tittar på stammarna så var det alltså rostrosor överallt. Mm. Det går med dagens relining-tekniker att ge sig på väldigt, väldigt skadade rör. Och i princip så är riktvärdet så här att om du fortfarande kan använda röret idag, om systemet är i bruk, så kommer vi sannolikt klara av att relina det. Där du har fått ett brott, det kommer vi behöva byta partiellt. Det vill säga att har du ett system som är riktigt, riktigt, riktigt dåligt skick, då behöver man ställa in sig på att på 100 lägenheter så behöver vi vara in och byta partiellt på några ställen, definitivt. Kanske 5%, någonting sånt. Men i normal fastighet så är vi under 1% av partiella byten. Mm. Så att det räcker väldigt långt. Och jag skulle säga så här, kan ni fortfarande bara köra systemet så kolla om det går i alla fall. Så jag tänkte just fråga, när kan man inte relina? Ja, det är när röret inte längre existerar. När det är trasigt, ja. Det hål. Och om röret är så pass dåligt skick att du petar på det så går det sönder. Det finns. Ja. Det kan fortfarande vara, det kan vara så att det bara är själva sedimenten som du nämnde som håller ihop hela rörsystemet. Ja. Och så direkt man då försöker påverka det här röret så det blir bara dammet av det. Men det är väldigt ovanligt. Då har man ofta haft 30-40 skador, alltså på ett. Ja. Alltså, det har varit jättemycket. Vi har en fråga som kopplar till traditionellt stambyte, för det är ju inte alls ovanligt som vi sagt förut att medlemmar i en bostadsrättsförening har renoverat sina badrum, en del kanske bara för något år sedan när föreningen bestämmer sig för att byta stammar och badrum. Och då kan det vara kapitalförstöring att kasta ut det här nya badrummet. Och då är frågan, vi var inne på det förut, att det måste ju vara tekniskt möjligt att ansluta stammarna utan att riva det här badrummet. Det är ju nummer ett. Men om det nu är det, vilka andra krav ska man som förening ställa på det här badrummet? Hur gammalt får det vara för att det ska vara värt att behålla det? Finns det några formella krav på säker vattenutförande och annat som man också bör ställa till den som har ett badrum som man vill behålla, så att säga? Vi brukar säga att nummer ett ska man ställa krav på att man får ett våtrumsintyg. Ett intyg att tätskikt och sånt gjort ordentligt. Nummer två är att man ska få ett säker vattenintyg. Att rördragningar är gjorda på korrekt sätt, att de är placerade på korrekt sätt. Sen, som egentligen aldrig sker, som vi rekommenderar, det är att alla badrumsrenoveringar som man gör i sina lägenheter, när man har gått till styrelsen och sagt att vi ska göra en renovering, det är att man ska begära som styrelse att en besiktning sker av en certifierad entreprenadbesiktningsman. Det sker i praktiken aldrig. Vi har varit inne i så många lägenheter. Och det är styrelsemedlemmar som har renoverat sina badrum för 200-300 000 kronor. Vi kommer in. Det kan vara så att de ligger så pass bra till i fastigheten att det här kommer kunna gå att spara. Men så går man in och tittar lite noggrannare. Då kanske badrumsentreprenören som har varit där och arbetat, de har inte bytt grodan i golvet. Det vill säga rören som ligger i golvet. Då är det inte ens ett komplett och korrekt utfört stambyte. Så det finns så mycket att tänka på och där skulle även en entreprenadbesiktningsman kanske inte kunna se om man bara har bytt grodan, eller förlåt, golvbrunnen. Så att det är svårt. Man bör alltid, och det har väl egentligen alla sagt, börja med någon form av inventering av fastighetsbeståndet, vilket vi också gör väldigt ofta. Det leder inte alltid till traditionella stambyten, ibland så kan det leda till
gör ett vanligt underhåll. Det kan leda till att man gör relining. Beroende på byggår på fastigheten så kan även rum i rum metoden som Prebad har vara tillämplig. Den kan vara tillämplig framförallt från för miljonprogramsområden med rätt förutsättningar. Mm. Jag har en fråga som anknyter till det här. Hur besiktigar man ett badrum när renoveringen är färdig? Tätskiktet syns ju inte. Då är man ju beroende av dokumentation, eller vad ska man göra? Så är det. Hela byggbranschen idag är baserad på egenkontroller. Det vill säga ett papper med olika punkter och så en bock att man har gjort och en signatur. Och de här egenkontrollerna ska ju fyllas i löpande. Verkligheten är väl mer eller mindre att det blir en skrivbordsprodukt. Det vill säga att det är något som görs i efterhand. Möjligtvis då inte när ni är där. Jag kan inte svara på det. Men ofta så blir det så. Och man kan även då som styrelse eller som beställare säga att jag vill ha en besiktning av tätskikten innan platssättningen. Då får man ju koll på det. Så att det går att göra också. Men annars är det okulär besiktning som man gör som besiktningsman. Och det är precis som den som skrev det som skrevs att det man ser, det är det man kan bedöma. Jag tror Niklas har något. Ja, just om man säger att man utför någon form av byggnadsentreprenad, för det är det vi gör. Då är dokumentationen och kvalitetskontrollen det absolut viktigaste. I slutändan så är det en tekniker längst ut i ledet som utför ett arbete. Vi tycker som bolag att det är ett problem när en tekniker fyller i en rapport där han betygsätter sitt eget arbete och säger idag har jag varit duktig. Så att det vi gör någonstans är att vi filmar vad teknikern har gjort hela jobbet så att säga. Och sen så låter vi fyra andra tekniker kvalitetsgranska varje centimeter rör som är utfört så att du har alla certifieringar uppfyllda, alla metodbeskrivningar uppfyllda, att teknikern har valt rätt metod och att det är utfört på rätt sätt. Och där ska man vara helt öppen med en sak. Det är vi som entreprenörer som har det största intresset i det. För vi vill inte ha garantiåtaganden. Vi vill inte komma tillbaka till någon som säger, hörru, det rinner vatten här. Tittar man på vår årsredovisning så ser man en vinstprocent. Och det säger att vi har inte utrymme i våra entreprenader för att kunna göra så mycket fel. Utan det måste bli rätt från början. Så som liknande man säger så här, de tycker att det är stressigt att göra det rätt första gången. Prova att behöva göra det igen. Jag tror Gunnar hade någon kommentar här också. Ja, vi var inne här på enskilda badrumsrenoveringar. Och man ska ju naturligtvis göra precis som beskrevs här, men man måste gå steget längre. Alltså om man tänker sig en enskild medlem som då gör en badrumsrenovering, formellt sett så blir ju den en byggherre som anlitar en entreprenör. Vi brukar föreskriva åt våra kunder eller de föreningarna när styrelsen då ska sätta upp regler för det här. Att man bilar upp golvet, rörmokaren byter rören, sen är det stopp. Sen ska det dokumenteras vilken typ av rörskarvar, vad är det för rör man har lagt. Och sen ska det godkännas innan man får gjuta igen golvet. Just av det skäl som vi talar om här, att man ser ju inte sen när det ligger där. Va? Mm. Och sen så gör man tätskiktet och då ska det vara som vi var inne på, ett intyg att den som gjorde var behörig. Men det är också så sedan vi har fått våra EU-regler. Att vi måste också tillåta i Sverige göra självarbeten. Men då inträffar när det gäller tätskiktet en sak. Och det är då att den som har gjort det här själv, som har rätt att få göra det, måste då anlita en oberoende besiktningsman som granskar tätskiktet innan man kaklar och lägger klinker. Och då får man ett intyg från denna. Men då har man bevisbördan för att styrka att det här jag nu har gjort själv är lika bra eller bättre än det fackmannen gjorde. Alltså besiktiga allt som döljs innan det döljs. Ja. Och det gäller naturligtvis för ett stambyte också innan man bygger en slitsar. Absolut. En fråga här. Badrumsrenovering. Om man har plaströr i grodan, alltså rören i golvet då, räcker det med att bara byta golvbrunnen eller måste allt i golvet bytas fram till vertikalstam? Ska jag svara? Ja, nu är det svar. Ja. Har du något svar? Vi brukar rekommendera våra kundföreningar att när medlemmar vill renovera så bilar man ju upp golvet. Och en badrumsrenovering, ja, den kostar ju 150-200 000 kronor eller vad det nu kostar. Och då att inte byta de horisontella stickledningarna fram till stammen, oavsett om den ledningen är bra eller dålig. Ett sånt rör kanske kostar ett par tusen kronor. Så det är struntsaker i sammanhanget. Så de rören ska alltid bytas när man gör en riktig badrumsrenovering. Niklas har en kommentar. Det finns ju en störningsaspekt också som man kan titta på. Ett större bostadsföretag i Sverige beställde 4 500 lägenheter av oss.
Och de sa uttryckligen så här, vi vill inte ändra förläggningen i badrummet, det vill säga brunnen ska vara kvar på samma ställe. Och vi skulle jättegärna vilja att de boende påverkas så lite som möjligt. Vad man i det läget gjorde är att man valde att skicka in traditionell hantverkare som bilade ut brunnarna bara. Och sen är det tyst i det trapphuset. Och sen så kommer det andra hantverkare dit och monterar tillbaka en ny brunn. Renoverar hela badrummet, sätter ett nytt tärskikt. Och sen relinar vi från den nya brunnen ut genom hela systemet. Och då kan man säga att det tog ju fortfarande några veckor att göra det här bytet. Men det blev väldigt, väldigt smidigt för de boende. För att bila upp så här mycket, det dammar inte speciellt mycket. Du stänger badrumsdörren och så kör du. Och sen just störningsmässigt sett så bilar du 1 till 2 dagar. Och sen är det tyst under resten av entreprenaden. Det var det väldigt, väldigt populärt och vi kommer nog försöka marknadsföra den tjänsten mer. Vi pratade förut om någon som hade rostiga gjutjärnsbrunnar i sitt badrum och då är ju frågan där med att byta brunnar, för det måste man ju göra för att fylla de här nya kraven med våtrumsintyg och sånt. När slutar man med gjutjärnsbrunnar i badrum eller finns det fortfarande kvar? Det finns ju fortfarande olika typer av brunnar att köpa på marknaden. Du kan köpa rostfria brunnar, det har vi gjort i ett projekt där de hade väldigt mycket råttproblem. För trot eller ej, råttorna, de tuggar sig igenom golvbrunnar i plast och 99% av alla golvbrunnar som läggs idag är i plast. Mm. Men det finns, det är väl det som vi har sett. Sen så finns det ju gjutjärnsbrunnar som man kan lägga i allmänna utrymmen ner som i tvättstugor och så. Mm. Men i rena lägenheter så har inte vi sett det på marknaden. Nej. Det finns säkert, men mycket nej. Vanligt. Ja. Och så om man har gjutjärnsbrunnar som dessutom är rostiga, då kan man anta att de är ganska många år gamla. Ja. Vilket alltså, också betyder att badrummet... Om inte jag kommer ihåg fel så när BKR började komma med sina våtrumsregler på 90-talet var det ungefär någonstans där som plastbrunnarna började få sitt fotfäste. Så gjutjärnsbrunnar är helt enkelt en indikator på gamla badrum och gamla rör. Ja, och från oss på Fracka då, det är ett stort riskmoment om du har en stor risk i ett badrum om du har en gammal gjutjärnsbrunn, för att då har du troligtvis också ett väldigt gammalt tätskikt och resten av rören också gamla. Hörrni, jag tänker på en sak. Nu har vi bestämt oss här. Vi har bestämt oss för relining eller stambyte eller det räcker med att spola rent och så vidare. Men nu har vi gjort det här stambytet i alla fall. Och Anders, vad skulle du säga till min förening då? När ni har gjort stambytet? Jag hör inte. Nu tror jag hör dig, Anders. Ja. Yeah. Du menar när ni redan har gjort ett stambyte? Jag förstod inte frågan. Jobbigt. Ja, det går ju ut på att vi lägger alla de här timmarna som stör hyresgästen, de lägger vi i industriellt byggande. Så vi stör hyresgästen som sagt var 2,5 till 3 veckor och då får ni allt nytt. Vi river inget dammar, vi har inget damm. Vi har en luftad konstruktion så ni slipper fukt och mögel i framtiden. Och sen då man väljer att, och då får ni nya stammar och allting sånt naturligtvis. Men väljer man då att man hellre vill relina så kan man ju använda vårt system också. Men då använder vi ju inte våran våtrumskassett som allting sitter komplett i. Så att och dessutom betydligt billigare. Man sätter in det här badrummet, den här kassetten, att sen om man då måste byta stammen, då kan man enkelt göra det utan att ha sönder den här kassetten, eller? Ja, det kan man göra. Och dessutom är det ju en fördel i det här att ni har ju möjlighet att göra en förändring, att flytta golvbrunn till ett annat ställe exempelvis, eller flytta tvättstället på ett annat ställe och så vidare, och det borrar vi ju bara, så att vi stör ju hyresgästen minimalt. En lösning då, gäller det att hela föreningen behöver göra likadant eller kan det vara hälften, eller hur ser det ut? Väljer man relining är en sak, men väljer man göra ett riktigt stambyte, höll jag på att säga, så bygger du på hela den stammen åtminstone. Sen behöver man inte göra
varje stam, men hela stammen måste man välja. För det här badrummet? Så hela stammen, om vi har tre våningar på varandra så måste man göra hela den våningen. Förstår. Eller alla tre våningar. Mm. Vilka möjligheter har de boende, Anders, att göra tillval i er metod? Alltså att välja någon annan toalettstol eller andra tillval i badrummet? Lite flärd. Mycket som helst. Vi gör bland annat ett hotell nu där vi har hela granitkeramikplattor, så det är en fog i hela badrummet och det är bara på mitten bara. Härligt, härligt. Det har kommit in en fråga till här. Får man ha gjutjärnsbrunnar i garage? Jag har hört att det inte är tillåtet. Är det skillnad på garaget och badrummet? Vet ni det? Jag säger pass på den frågan. Mm. Alltså, ska vi killgissa och titta på det här så har du inte tätskikt i ett garage. Nej. Så rimligen så har du inte en bestämmelse som styr vilken typ av brunn du får. Men det är en killgissning. Mm. Ja. Jag som trodde killgissningar var intelligenta. Jag skojar. Just det, alltså, vad jag menar med att det var bra svar. Ja, det jag menar. Tack. En intressant fråga. Vad tycker ni om att vissa föreningar ändrar sina stadgar till att golvbrunnen ligger på bostadsrättsägarens ansvar istället för på föreningens ansvar? Har ni några synpunkter? Det här är ju lite bostadsrättsjuridik, lite juridikaktigt. Hur menar du? Kan du repetera? Eller kan vi säga så här att vi formulerar om frågan, vad händer om man flyttar den? Vad är det för risk med att flytta golvbrunnen? Från bostadsrättshavaren till förening? Ja. Tvärtom var det. Nej, ansvaret från bostadsrättsägaren istället för föreningen. Att du lägger det på ägaren och bostadsrättsägaren. Vid normalstadgar i Sverige så är det bostadsrättshavarens ansvar när det gäller golvbrunn och tätskikt uppåt. Mm. Det är, så är det idag. Ja. Det brukar alltså vara huvudledningar som är föreningens ansvar. Ja. Och huvudledningar är det som är stående fram till gränsdragningarna. Ja, enkelt uttryck kan man säga golvnivån. Där skiljer ansvar mellan förening och medlem. Och golvbrunnen går visserligen ner i golvnivån, då, men det är bostadsrättshavarens ansvar. Mm. Men på svaret på frågan så jag tycker inte att man ska lägga över ansvaret till föreningen om man vänder frågan så. Utan det är bra som det är att det ligger på den boende. För det är den boende som vill renovera och fixa och dona, och då ska den också ha ansvaret för de här bitarna. Mm. Ja. Niklas? Det finns en ekonomisk aspekt av det här också som nästan alltid förbises. Och det är de rådande reglerna idag. Om jag lägger någon typ av kostnad på en förening så innebär det att den kostnaden måste tas ut i avgift. Så är det. Mm. Om jag kan lägga kostnaden på den boende istället på något sätt så är det exakt samma mängd pengar som behöver lånas, men den boende har tillgång till ränteavdrag och rotavdrag. Så det är alltid, alltid billigare att ta kostnaden direkt. Det värsta som kan hända en bostadsrättsinnehavare, det är att hyran höjs. För det sänker försäljningspriset. Den utväxlingen av att göra på det sättet är alltid värre än den lilla kostnaden för golvrunden. Eller, ja, vi vill inte se hyreshöjningar överhuvudtaget. Så att säga. Titta och räkna på det där, så är det något riktigt intressant. Men framförallt ur funktionssynpunkt, alltså, för det är ju medlemmen, och det står i stadgarna, som har ansvar för underhållet och rengöringen av nu den här golvbrunnen. Och om jag nu slarvar med det här och det blir en vattenskada, ja, på fastighetsförsäkringen, vattenskadedelen, har vi som regel väldigt höga självrisker, ett basbelopp eller två basbelopp och liknande. Ibland tre. Till och med tre, vi har sett upp till 10. Om vi då lägger över ansvaret för golvbrunnen till föreningen, då måste vi också definiera vem ansvaret för att göra ren den här golvbrunnen. För det beror ju på kanske hur ofta jag duschar och hur mycket hår jag tappar och sådär. Och det måste alltid vara boendes ansvar. Mm. Så att det är nog olyckligt om man börjar dela upp det här ansvaret. Jag tror det är för tydlighetens skull och allas bästa att det ligger kvar som det gör. Där ser vi ju hyresrätterna där vi har boende som är helt sjövilda i frågan om att ringa när fort det är hår i golvbrunnen och så vidare. Mm. Kom och rensa min brunn. Ja, exakt. Exakt. Mm. Ja. Ja, vi måste komma ihåg att vi bor i BRF. Ja. Mm. Ja. Man har ett ansvar som har vi ett ansvar. Innehavare. Mm. Absolut. Mm. Absolut. Okej, hörni.
Jag tycker det här var jätteintressant. Vad tycker ni? Ja, absolut, absolut. Kul att ha er här och jag hoppas att ni känner att ni har fått svar på era frågor. Och om ni har fler så är ni varmt välkomna till oss på Boret Forum. Så ser vi till att forsla iväg dem till rätt personer. Och vill ni ta kontakt direkt så kommer vi att förmedla deras kontaktuppgifter och vem de är och var de kommer ifrån också när vi hör av oss till er som kom ikväll. Och det kommer vi göra imorgon. Och med det så tackar vi för tackar oss. Vi för oss. Vi tackar alla som har tittat på oss. Vi tackar våra experter. Och vi hälsar er hjärtligt välkomna tillbaka på torsdag 17.30 som vanligt. Tack ska ni ha. Vi ses. Tack, tack. Hej då. Hej. Tack.